Nästa. Tabellen visar temperaturen vid ett kemiskt experiment. Pricka in tabellens värden i koordinatsystem och dra en rät linje genom punkterna. Använd grafen och besvara frågorna. Ska vi titta först. 0 och 20. 0 och 20, den punkten. Okej. Okay. Sen 4 och 10. 4 och 10, den går ner, den minskar. Den punkten. Och sen har vi 12 och negativ 10. 12 och negativ 10. Där är det. Så om vi tar linje. Den här är den linjen. Man ska bara göra väldigt, väldigt försiktigt där för att den annars klarar inte. Så. Okej, det är inte rakt, men åtminstone ni förstår tanken. Vid vilken tidpunkt är den 0 grader? Så ska vi titta på 0 grader. Det betyder i den där tiden. Då är det 8. Vad sa vi nu då? Är det per minut? Ja, per minut. Så där minuter pratar vi om. Okej. Med hur många grader sjunker temperaturen varje minut? Så vi tittar på 2 minuter. Så blev det 15. Det betyder, här är det, mitt emellan där. För en minut. Så det betyder, det här är 17,5. Så från 20 minus 17,5. Det måste vara 2,5 grader Celsius per minut.